Miau! Hundäga. Orn. Orn. Här är typ, vad heter den? Älg? Ser du ornen? Ja, typ. Jag såg den precis. Där ser ornen. Ja, Huvudet. där var örnen. Och, Där ser jag rådjuren typ. och, Det betyder att det ligger skatter. och. Fan, jag kan ut om en veteran. En drakskalle. Hunden, det var som fan. Han åkte för långt. Att med vingar snart. Ingången.